Vi säljer oss ikväll. Vi säljer oss på plast och kartong. Vill ni ha mer av oss så säljer vi oss. Vi gör nästan vad som helst för att sälja de här skivorna. Efter spelningen så har vi oss tre skivor till högstbjudande. Välkommen till Kiruna Radio. Året var 2013. Vi har gjort en skiva som heter Wild Heart Diamond. 25 kronor.